Mira och Rakel byter plats igen. Rakel hamnar i framtiden och Mira i dåtiden 1920. Vi vet ju att Mira har plan att stanna tåget så att Ivar och Greta får mötas. Vilgot varnar för att svarta hålet håller på att vara så instabilt att det kan förstöra hela universum, så det börjar bli bråttom. Det svarta hålet måste förstöras innan det förstör hela universum. Så Vilgot planerar att föra mycket energi i det svarta hålet så att det förstörs.